Att se Beyoncé live, det är ju liksom en upplevelse. Det är ju inte bara att få se henne, utan alltså hela konceptet är en upplevelse kring henne. Så det är, vi har taggat här sen vi köpte biljetterna, och sen innan också att hon kommer till Sverige. Det är liksom, det är helt, alltså det är, jag är jättetaggad. Men är det just Beyoncé eller är det båda två, eller vem är ni här för? Jag är här för Beyoncé, alltså vi alla är här för Beyoncé, men sen att se Jay-Z är ju också jättekul. Men det är ju Beyoncé som är så här, det är ju det viktigaste jag är här för. Hon är liksom, hon säger rätt saker, och sen tycker jag om att hon är väldigt, alltså hon är ju inte den artisten som går ut på sociala medier mycket, utan det hon vill få fram säger hon genom musiken. Och det tycker jag är så mycket enklare typ för alla att förstå, att hon bryr sig så mycket om alla andra. Har ni någon särskild låt som ni hoppas att de kommer att sjunga? Halo. Varför är Halo så bra? Det var min favoritlåt när jag var jätteliten, så hoppas på det. Ja. Men alltså det är den alla kan också. Som de släppte typ förra veckan, eller fan släppte hon det. Ja, det är väldigt bra. Ja. Kan ni inte sjunga lite på Halo då? Okej då, ni slipper. Men hur länge har ni varit här då? Sen 6:30 i morse.